I den här lektionen kommer jag att prata om hur vi använder att på svenska. In this lesson I'm going to talk about how we use at in Swedish. And how to use infinitive verbs and the difference between an infinitive phrase and a subordinate clause in Swedish. Infinitiv, verb i infinitiv, slutar ofta på a. Till exempel studera, läsa, dricka, äta, springa. Study, read, drink, eat, run. Men tyvärr inte alltid. I verbgrupp 3 och i andra speciella verb så slutar verb i infinitiv på en annan vokal. Exempelvis bli, bo, gå, stå, må. Become, live or stay, walk, stand, feel. So, oftast på a, men inte alltid. Infinitiv används på två sätt. Efter hjälpverb. Jag brukar dricka kaffe på morgonen. Brukar är hjälpverb. Dricka är huvudverb eller infinitverb. Verb 2. Och det står i infinitiv. Eftersom det kommer efter hjälpverbet brukar. Brukar är ett lite svårt ord för många. För på engelska är detta inte ett verb. In English, this is not a verb. We express it like usually in English. I usually drink coffee in the morning. And in English it's an adverb, but in Swedish it is a verb. And in this case a hjälpverb, auxiliary verb. Next example. De vill resa hem till jul. They want to travel home for Christmas. Vill är hjälpverb. Huvudverbet i infinitiv. Resa. Varför måste du studera svenska? Why do you have to study Swedish? Måste är hjälpverb. Studera huvudverb i infinitiv. Kan du prata kinesiska? Can you speak Chinese? Kan, hjälpverb. Prata, huvudverb. Man får inte röka här. You may not smoke here. Får är hjälpverb och röka. Huvudverb i infinitiv. Så det är det första sättet som vi använder infinitiv. Men infinitiv används också i infinitivfraser. Infinitive phrases. Som här, exempel 1. Jag älskar att sova länge på morgonen. I love to sleep long in the morning. Han föredrar att studera på biblioteket. He prefers to study at the library. Att läsa böcker är bra för både barn och vuxna. To read books is good for both children and adults. Det är viktigt att äta mycket frukt och grönsaker. It's important to eat
a lot of fruits and vegetables. Och som ni ser så kommer att före verben i infinitiv här. Och här betyder att to sleep, to study, to read books, to eat. So this is the second way we use verbs in infinitive form. After att in infinitivfraser. En infinitivfras är en satsdel, oftast ett subjekt eller ett objekt. So this kind of phrase, infinitive phrase, is a clause element in the main clause, often a subject or an object. Here we have a full main clause, en hel huvudsats. Jag föredrar att dricka kaffe på morgonen. I prefer to drink coffee in the morning. And let's find our verb first. Verb 1. Jag föredrar. Föredrar, prefer. That's our verb. And who prefers? Jag. Jag är subjekt. And what do I föredrar? Well, att dricka kaffe på morgonen. I do prefer to drink coffee in the morning, so that's our object. And here you can see the infinitive phrase is our object in this main clause. Att äta grönsaker är nyttigt. To eat vegetables is healthy. Okay, we have the verb är. What is är? What is? To eat vegetables. Att äta grönsaker. That's our subject. And nyttigt is predicative. It's not an object because of the verb är. So we have our subject, we have our verb and we have a predicative. Och hela infinitivfrasen att äta grönsaker, det är subjektet. Okej. Vi kan också analysera själva infinitivfrasen. We can also analyze the infinitive phrase on its own. Att. Att is, in this case, an infinitive märke. Infinitive mark in English. Infinitive märke. And then we have our verb, infinite verb, verb 2. Kan också vara verb 3. Men det är inte finit verb som ofta är verb 1. Sen har vi kaffe, objekt. Och tidsadverbial på morgonen. Så nu har vi analyserat först hela huvudsatsen och sen har vi analyserat infinitivfrasen. Nästa exempel. Att äta grönsaker är nyttigt. Vi har vårt subjekt, vi har det finita verbet och vi har predikativ. Att är infinitivmärke. Äta, infinit verb. Grönsaker, objekt. Okej. Nu har vi analyserat både huvudsatsen och infinitivfrasen.
And this is the rule. Detta är regeln. En infinitiv fras har inget subjekt och inget finit verb. So this kind of phrase, infinitive phrase, has no subject and no finite verb. No verb that tells us something about which time we're talking about. So let's keep this in mind. En infinitiv fras har inget subjekt och inget finit verb. Men att är ibland en bisatsinledare. At is sometimes a subordinate clause starter, subordinate clause word, and do not mix them up with, don't confuse them for an infinitive phrase. Förra veckan sa han att han skulle åka till Italien, not India, Italien. Last week he said that he was going to Italy. And here, at is not an infinitive mark, it's a subordinate clause starter. We have our subject, we have a finite verb, and then we have an infinitive verb. I'm not really sure how to say this in English. That's why I might sound a bit weird. Till Italien. Plats adverbial. So as you can see, these green ones, subject and finite verb, we didn't have them in infinitive fraser. But we do have them in a subordinate clause. Bear that in mind. Another example. Hon trodde inte att hon ville stanna där. She didn't think that she wanted to stay there. Bisatsinledare att. Hon, subjekt. Ville, finit verb. Stanna, infinit verb. Och där plats adverb. So, en att-bisats har subjekt och finit verb. And it means, eller att means that. Last week he said that he was going to Italy. She didn't believe that she wanted to stay there. Or she didn't think that she wanted to stay there. So sometimes at means to, and then we're dealing with an infinitive phrase. And sometimes at means that, and then we are dealing with a subordinate clause. I hope this made a little sense. You might have to watch again and take notes to get this, or speak to your teacher if you need further explanation. Thank you for watching.